Hur känns det? Det är bra. Ja, lycka till. Hur känns det? Lycka till. Ganska så glad. Helvete, vad drygt det var. Thank you.
Mm-hmm.
Gasa på! Gasa! Så. Ja, hemskt gärna. Det är så jävla typiskt. Jag ska prova att starta igång här. Ja. Nu har han fastnat i en jävla rot. Åh, vad fan. Tack. Tack själv. Mm-hmm.
Det borde duga. Ja, precis. Fan, det är klockrent. Ja, vad fan. Tre, två och nu. Jag hjälper dig alldeles strax. Va? Det är djupt, prova!
lite. Alltså du ser att det är offspåret, du ser väl det? Ja men titta då! Ja, jag tror det! Ska vi försöka lyfta dem åt sig? Ja, vi gör det! Åh! Jävla påsar och skit! Nej men det är inget hårt. Hjälp mig med det här då. Kom då. Ja, fy fan. Prova, kom upp redan här! Bra! Bara rakt och försiktigt. Okej. Okay. Jag fiskar fram med henne. Bara här, förbi Anna-Karin. Det är lugnt, Sofia. Åh, mina fingrar! Gasa, gasa, gasa! Ah. Gasa, gasa, gasa! Jag är bara värd med. Vi tar henne först. Är du tillbaks i spåret, Anna-Karin? Ja, men har du framhjulet? Alltså den är helt stilad. Lägg ner hojen hitåt. Så. Jävla arsa. Jag kan slöjaga Sofia. Får väl se. Ja, ta och vila, vila för fan. Nu kanske vi kan resa upp här precis. Hoppa. Ska du prova att köra eller? Nej, vi rullar han tycker jag. Shit. Jag vet inte. En sak i taget tänker jag. Så.
Det var ett jävla sätt att förlora tid. Ooh.
höger. På gång. Okej, okay, bra hon. Där är hon. Thank you.
Thank you.
kom uppkört. Hugger! Hugger!
får nå längre.
Ursäkta en gång. Hit. Kom igen. Hopp. Så. Kanske du kommer ut.
Ja, gör det. Jag tynger ner vad heter framhjulet så ni inte åker tillbaks. Lycka till! Ops! Jajamän! Får ni inte igång hojen? Nu så! Mm-hmm.
Det är så jävla djupt! Hoppsan! Åk inte här i! Klättra upp här! Klättra upp här och gå med hojen! Det är djupt! Ja, det var jobbigt. Nej! Men här fastnar han! Man får inte lossa den. Man kan inte flyga över heller. Bra! Just här tog i fotpinnan. Hoppsan! Lycka till! Bra!
Ska jag försöka? Oh, jävlar vad jag fastnar. Så. Mm-hmm.